Här är en lektion i bluesens historia. och Anledningen till att vi börjar med bluesen det är för att det på många sätt är ursprunget till den moderna pop och rockmusiken. Ni kommer att se det ju mer vi fortsätter, att det finns en ganska tydlig början här eh, som sedan sträcker sig genom 50-, 60-, 70-, 80 och 90-talet helt enkelt. Vart kommer då bluesen ifrån? Eh, Jo, den uppstod ju då i slutet av 1800-talet i Mississippi-deltat i USA. Då pratar vi alltså om de södra delarna av USA. Musiken härifrån kallas då för Delta Blues. Det liksom kommer ur då namnet Mississippi-deltat. Delta Blues, helt enkelt. Det var de mörkhyade som började spela blues. De behandlades extremt dåligt. Vid den här tiden. Och långt fram. Det, är så här, det amerikanska slaveriet tar slut 1865. Men det betyder inte att de mörkhyade fick rättigheter bara över en natt sådär. Inte ens hundra år senare på 60-talet så har de liksom samma möjligheter och rättigheter som ljushyade. Och eh, man kan säga så här att blues på många sätt då kommer liksom ur den här frustrationen som de kände. Ni kommer märka det sen när vi pratar lite om vad blues handlar om helt enkelt. Att det, det är inte så rolig musik. Det är inte så här show och shim helt enkelt. Utan det är ganska sorglig musik i, i många fall. Delta Blues bygger mycket på sång och gitarr. Och Jag kommer gå igenom lite sådär för gitarr kan man använda i ganska brett begrepp i, i det här fallet. För gitarrer är dyrt. Gitarrer har varit, alltid varit ganska så dyrt. Och man hade inte jättemycket pengar för trots att slaveriet tog slut så jobbade många av de mörkhyade kvar på de här bomullsfälten för typ ingen lön alls. Så man byggde en del egna instrument till och med. Bluesen kommer mycket från liksom den amerikans eller vad ska jag säga, afrikanska musikkulturen. Man skeppade ju över slavar från Afrika till USA, utnyttjade dem som billigt arbete helt enkelt. Och Då blev det ska man säga, väldigt sekulariserat. Alltså de mörkhyade umgicks med de mörkhyade och det blev liksom ingen man blandade inte upp det. Så mycket av den afrikanska musikkulturen levde kvar. Och Ett exempel på det här är då 'Call and Response'. Ett sätt att sjunga på. Och 'Call and Response' kan man hitta då bland annat i de arbetssånger som då man sjöng till exempel ute på bomullsfälten där man tvingades arbeta. Och eh, corner response, det fungerar helt enkelt som så här att då är det en person som sjunger en sak. Och sen så svarar då gruppen med att sjunga samma sak. Och i Blues så är det faktiskt som så att i Delta Blues så förekommer väldigt ofta den här formen AAB. Alltså man sjunger en sak eh, till exempel eh, jag har jobbat hårt idag. Och sen så sjunger man samma sak igen. Jag har jobbat hårt idag. Och sen sjunger man då en ny sak. Jag har jobbat hårt idag och det är inte särskilt bra. Till exempel. Det var inte ett jättebra exempel. Men ni förstår vad jag menar. Man sjunger en sak, man sjunger sen samma sak igen. Och sen så sjunger man en ny sak. Det handlar ofta om väldigt sorgliga saker. och... Namnet Blues kommer just ifrån, liksom, eh, jag ska säga, det betyder egentligen sorgligt. Och jag kommer förklara lite mer ingående det alldeles strax. Blues har oftast en väldigt tydlig form som man kallar för Blues-tolva. Och eh, Jag kommer gå igenom lite mer ingående vad den innebär. Men eh, den är bra att veta för Blues-tolvan återkommer sen i 50-talsrocken bland annat och är någonting som vi använder oss av än idag faktiskt. Och inte bara inom blues. Så, vart kommer då namnet blues ifrån? Namnet eh, kommer då ifrån liksom det engelska ordet blue som betyder blå. Eh, men det kan också betyda deprimerad eller ledsen. Blue, I'm feeling blue. Jag känner mig deprimerad. Jag känner mig ledsen. Eh, inom blues så använder man sig ofta av den så kallade blues-skalan. En skala det är då en samling av toner som utgör själva ska man säga, ramverket för en låt. Om jag säger till exempel att den här låten går i C-dur, då, då vet vi vilka toner det är som ingår i liksom låten eller som låten bygger på. Och blues det kan man se som en modifierad pentatonisk skala och det låter ju jätteavancerat. Men eh, ni behöver inte veta egentligen vad det är mer än att eh, det bygger på en pentatonisk skala och att man har lagt till en ton som man då kallar för ”blue note”, en blå ton så att säga. Och det är den här man brukar säga som ger liksom skalan sin lite deprimerade bluesiga karaktär så att säga. Ni ser en bild här på hur man spelar en bluesskala på gitarr med lite noter och då är de blå tonerna faktiskt inringade. Så, Här har vi då den så kallade bluestolvan. Det finns lite olika varianter på det här. Jag har försökt att skriva den kanske mest enklaste varianten. Och Den här kan man hitta i hur mycket musik som helst. Varmkorv boogie till exempel. Du kan hitta den i Rock around the clock. Även om det här inte är blueslåtar så är det ju faktiskt låtar som använder sig av bluestolvan. De låtexempel som jag kommer länka vidare till innehåller eller bygger på den här bluestolvan. Den bygger på 12 takter. Så det är egentligen 12 stycken sådana här rutor som ni ser. Det är en, en sån här ruta är en takt. Sen så står det D snedstreck, snedstreck, snedstreck. Det betyder egentligen att den går i fyrtakt. Så D fyra gånger, sen kommer D fyra gånger, igen, D fyra gånger, D fyra gånger. Sen kommer G fyra gånger, G fyra gånger, D fyra gånger, D fyra gånger. Sen kommer A fyra gånger, A fyra gånger, D fyra gånger, D fyra gånger. Så det här är en Blues 12 helt enkelt och den är bra att känna till och bra att veta att den finns och kanske till och med att det skulle vara bra om man kände igen den när man väl hör den. Kan man den här så kan man spela väldigt, väldigt många låtar. Som jag sa innan så var det... Eller ska man säga? Det är dyrt med gitarrer. Och det var dyrt med gitarrer. Så för att då kunna musicera och inte bara sjunga så hände det att man byggde sin egen instrument. Det här tycker jag är ganska häftigt. Exempel på det här är då den så kallade cigarrlådegitarren. Den ser vi uppe till höger där. Den har tre strängar. Man bygger den med hjälp av en så kallad cigarrlåda som cigarrer kommer i. Sen sätter man en träbit som hals. Sen sätter man en bult eller skruv för att liksom få upp strängarna. Och Så spänner man på strängar och så stämmer man den i en öppen stämning. Alltså när man då drar löst så är det ett färdigt ackord så att säga. Och sen så spelar man då med hjälp av glasflaska eller ett stålrör. Och det låter väldigt karaktäristiskt. Man känner oftast igen en cigarrlådegitarr när man hör den. En enklare variant av det här är ett instrument som kallas för Diddley Bow. Diddley Bow det är egentligen en planka där man spänner upp en sträng och så spelar man då också med glasflaska eller stålrör. Det här låter väldigt häftigt när man sätter en mikrofon på. Som ni ser på bilden där så sitter det faktiskt en mikrofon på, eh, på den Diddley Bowen. Jag tror till och med det sitter en mikrofon på den cigarrlådegitarren även om det inte syns. Man kunde också använda sig av saker som man hittade liksom runt om i hemmet. Till exempel en tvättbräda som man då kunde liksom spela på genom att dra fingrarna på eller kanske någon eh, pin eller någonting för att liksom då skapa olika rytmer. Det kunde också hända att man byggde banjos, alltså gjorde hemmagjorda banjos. Och banjos är någonting som vi förknippar ganska mycket med amerikansk kultur egentligen. Men från början så är det faktiskt ett afrikanskt instrument som slavarna tog med sig när de då kom till USA. Och Det är ett ganska enkelt instrument egentligen. Du tar någonting runt, spänner upp ett skinn och sätter en hals på. Och så har du då en banjo helt enkelt. Den första då bluesmusikern som jag ska prata lite om, han är väl den kanske allra, allra mest kända. Robert Johnson. Född och uppvuxen i Mississippi. Och eh, han blev aldrig rik eller känd under sin tid som han levde. Men eh, idag så är han liksom klassad som eh, en av de mest framträdande och eh, faktiskt en av de bästa gitarristerna som någonsin har levt enligt många. Han spred en myt om sig själv om att han hade sålt sin själ till djävulen. Och eh, skrev då även en låt om detta som heter Crossroads Blues. Som handlar om hur han gick till ett vägskäl och sålde sin själ till djävulen för att bli så bra på gitarr som han var. Han, enligt många så hade han då en lite så här speciell spelteknik på sin gitarr och en del säger att det låter som att han spelar flera gitarrer samtidigt. Jag vet inte om jag, om jag tycker det personligen, men jag kan förstå att en del kanske tycker det. Eh, väldigt häftig, häftigt gitarrspel egentligen. Det som är roligt med Robert Johnson egentligen, det är ju det faktum att han, han var ju inte skolad. Han gick ju inte i skolan. Lärde sig inte musik på något sätt, utan han lärde ju sig säkert av att titta på andra och liksom skapade sitt egna sätt att spela. Och Man kan märka liksom hur han då inte håller liksom den här blustolvan. stenhårt. Liksom. Han spelar inte fyra slag i varje takt utan ibland så kunde han spela tre, ibland kunde han spela fem. Och lite så här, Det var lite flytande men det var ändå blustolvan som det byggde på. Och det ljudexemplet som finns länkat till här då, eh, lägg märke till AAB-formen i den. Alltså, han sjunger en sak, sen sjunger han samma sak igen och sen sjunger han en tredje sak. Robert Johnson, han, det här är liksom väldigt typisk eh, Delta Blues. Så vill man veta hur Delta Blues låter så lyssna på Robert Johnson. En annan typ av blues är Chicago-blues och här har vi Muddy Waters. Och han kallas då fadern till den moderna Chicago-bluesen. Han kom ursprungligen från den amerikanska södern men flyttade norrut för att då liksom undvika den här eh, rasismen och eh, de så kallade Jim Crow-lagarna. Jim Crow-lagarna var sådana här lagar som gjorde att mörkhyade helt enkelt de fick inte använda samma offentliga toaletter. Man fick inte använda samma eh, ingångar ibland eh, till liksom, butiker. Man fick inte använda eh, samma så här, offentliga drickfontäner. Alltså så här, skittöntiga eh, lagar helt enkelt. Och, men det, liksom, det hade en väldigt stor påverkan på människor helt enkelt. De mörkhyade behandlades som andra klassens människor i framförallt den amerikanska södern. Muddy Waters han använde sig av elförstärkta instrument. Och man brukar säga att Muddy Waters är någon form av länk då mellan liksom den här delta-bluesen som liksom bygger på sång, gitarr och den moderna, eller lite, alltså 50-tals rock'n'rollen då helt enkelt. Så han, han, han står någonstans mitt emellan. Han tog liksom sitt pick och pack, drog från den amerikanska södern, flyttade då till Chicago. Eh, träffade andra musiker. Eh, de började spela elförstärkt och då började liksom musiken låta lite annorlunda helt enkelt. B.B. King är en annan här framträdande bluesmusiker. Han föddes på en bomullsplantage i Mississippi. Och flyttade senare runt. En del bodde bland annat i Memphis, Tennessee och Chicago. Han har influerat många efterkommande gitarrister med sina gitarrsolar. Han har ganska speciell teknik egentligen. Så här mycket... Så kallar det 'bends', alltså man böjer strängarna på gitarren för att liksom glida mellan toner, Mycket vibrat och sådär. Spelade inte egentligen renodlad blues utan blandade även in liksom R&B, jazz och rock. Och det är egentligen ganska vanliga kombinationer. Så B.B. King får på något sätt illustrera liksom vart bluesen tog vägen sen. Lite. Även om liksom den här klassiska Delta-bluesen fortfarande levde kvar så utvecklar ju sig det här. Och just att blanda in till exempel jazz då i bluesmusik är väldigt vanligt. Så här är lite enkla steg för att skriva en egen blues. Steg nummer ett. Hitta på något deppigt att skriva om. Blues är ju sällan särskilt glad musik. Sen, skriv en text i AAB-form. Och det är ju så här, alltså, all blues bygger ju inte på exakt den här formen. Men den är väldigt vanlig den. Och Deltabluesen framförallt då som liksom är urbluesen. Hade väldigt mycket AAB-form. Här har jag skrivit ett exempel. Jag är så ledsen för att toapappret är slut. Jag är så ledsen för att toapappret är slut. Toapappret är slut. Hur ska jag nu ta mig ut? Sen så sjunger man då helt enkelt det här tillsammans med bluestolvan. Lägg märke till att texten jag har skrivit där, den har tre rader. Precis som bluestolvan har, så då sjunger man helt enkelt eh, en textrad per sån här eh, rad med ackord. Så lite instuderingsfrågor då. Eh, vad vet ni om bluesen helt enkelt? Vilket land kommer musiken ifrån? Det har jag gått igenom nu. Hur uppstod den? Försök resonera lite kring det och berätta. Vilka spelade blues? och Varför spelade man blues? Och hur låter den? Försök hitta lite egna ord. Jag har gått igenom lite hur den kan låta men försök förklara på egen hand.